hörni, idag på Kökets middag ska jag laga en otrolig burgare. Nämligen en crispy eggplant burger med färsk kålsallad och en växtbaserad ostdipp. Och väldigt, väldigt goda, fluffiga bröd. Det är väldigt enkelt det här jag ska laga idag, men med liksom lite annorlunda skulle jag säga. Det är inte den vanligaste burgaren som du har ätit, men återigen, så gott. Vi börjar med själva kålsalladen. Jag har en växtbaserad majonnäs, jag har lite fransk senap som jag ska ha i och sen så kommer jag smaksätta med citronzest, citronsaft, salt, peppar och sen går jag ner med grönsakerna. Det man ska tänka på när man gör den här salladen, det är att den inte ska bli för blöt. Det ska inte vara för mycket dressing. Det ska vara bara precis så att det liksom täcker lite grann. För blir det mer dressing, då skulle jag kalla det här för en coleslaw. Och det är inte det det är, utan det här är en sommarkålssallad. Lite lättare liksom, så att den passar perfekt på burgaren. Nu ska jag göra krispig aubergine och då ska jag dubbelpanera. Så jag kommer ta, eller jag har skivat upp auberginen så här och så kommer jag vända den i mjöl. Och sen så havredryck med hög fetthalt som jag sen vänder den i och sen till sist i panko. Och sen så kommer jag steka den gyllene. Inte för länge, man får inte ha på för hög värme för man vill ändå att auberginen inuti ska liksom tillagas och bli mjuk och god. Jag har rostat mina bröd i torr panna, det vill säga inget fett. Och då blir de så här gyllene och fina och lite knapriga, krispiga. Nu ska jag toppa med en växtbaserad ostdipp. Då tar man bara en klick och så smetar jag ut både på botten och även på locken. Och sen toppar jag med auberginen och kålsalladen och sen så stänger vi allting. Alltså, krispig aubergineburgare med kålsallad och växtbaserad ostdipp. Så gott, så krispigt, så fantastiskt. Prova receptet, det finns på köket.se. Perfekt bjudrätt skulle jag säga. Lite oväntat liksom. Ha det så bra!